Jag brukar ju säga att det inte finns någon sexpoängsmatcher, men det är när ni säger det tidigt på säsongen, då tycker jag inte att det finns det. Men det är klart att nu är det ju så. Ju färre matcher kvar, ju viktigare blir ju varenda tre poängar, och desto mer då när man möter lagen i samma härad. Ja, det är bara att skriva under på det Kalle Berglund säger, och det märktes också på spelarna ute på isen att det var en viktig match. Nervöst och avvaktande, det här enda farliga chansen egentligen i första perioden, Martin Sonnenberg. Men det här vill jag också uppmärksamma lite extra, Anton Axelssons hemjobb. Han offrar sig och ser till att André Brändeden inte kommer fri. Efter första pausen fick vi se ett något mer öppet spel. Här är en bra chans för Johan Alsen. Men det var fortfarande tajt och jämnt. Anton Axelsson bjöds på en flygtur av Mattias Borseland. Det blir lite lurpasset. Båda lagen vet ju att det är viktiga poäng som står på spel. Och det kanske är safety i första läget. Lite för många gånger. Men å andra sidan, nästa läge så tappar man huvudet lite och går fram på en puck som inte är värd att gå fram på. Så det är den avvägningen som spelaren måste göra där ute på en tiondel av sekund. Och hur slutar det här då? Det är bra såklart för Timrå. Optimistisk Timrå-tränare inför tredje perioden. Och visst såg det bättre ut. Erik Moe och så en styrning från Timo Persson framför kassen. Åt andra hållet så visade Anders Lindbäck i kassen vad han går för. Jeremy Colliton till André Brändheden, men Lindbäck hänger med bra i sidled. Och sen får vi se första målet för kvällen. En riktig stänkare rätt upp i krysset. Peter Chaslava klipper till direkt på tekning. Det står 1-0 efter 9 minuter i tredje perioden. Att ta ledningen i matchen var naturligtvis väldigt, väldigt viktigt i mötet mellan två formsvaga lag. Rögle och Gunnar Persson tog timeout med mindre än 2 minuter kvar av matchen och skapade också riktigt bra tryck. Men så småningom får Sebastian Eriksson tag i pucken. Och från egen zon så kan han prickskjuta in 2-0 i öppen kasse. Det blir också slutresultatet i matchen. Och de oerhört viktiga poängen var faktiskt Timrås första mot Rögle den här säsongen. Nu skaffar de sig åtminstone lite marginal neråt i tabellen.